babord tror jag. Om vi inte ska... Det är jätteroligt på. Inga flaggor. Jobba höjd, vi går bättre. Jobba höjd, vi går bättre. Bra. Jobba höjd. Det har något kommit in i skruven. Håll höjden, Anna. Ja. Håll höjden. Nu kommer det väldigt mycket skit. Ja. Tryck ner den, den här. Nej, jag vet, jag får gå bara efter. Prata med mamma där. Fan, har jag sågat så mycket? Är ni med på, kan vi hitta? Kan vi hitta? Kommer den. Yeah, everything feels really good now. We're really excited about beating Linda. We've been practicing against her a lot at home, and she's really good, and she's got a very professional crew. So we're really happy. It was an exciting race, and the pre-start was really, really nice. We maybe could have done it a little bit better, but no, it feels good. Jive the boat. Hey, come on! You gotta do something!